Vi började egentligen som ett bioprintingföretag som startades 2016 med fokus på att utveckla, ta fram och sälja biobläck och bioprintrar som då kan användas för att printa ut mänskliga organ och vävnader. Och de vävnaderna då kan sedan användas för framtagande av olika läkemedel eller till olika implantat och så vidare. Innan jag faktiskt startade bolaget så letade jag efter olika inkubatorer. Jag växte upp i USA och i USA där jag startade bolag tidigare är det väldigt vanligt att man går med i en inkubator, en accelerator, för att få tillgång till olika resurser som kan hjälpa företag i väldigt tidiga stadien. Allt från administrativ legal hjälp till finansiering ibland. Så det var ett naturligt steg för oss att sluta oss med en inkubator. En inkubator gör ett förarbete, De tittar igenom bolag, de tittar på deras potential, de lyssnar på pitcharna, tittar på entreprenören, träffar teamet och så vidare. Och så gör de en ganska stor djupdykning i bolaget och dess potential. Och sen om de får komma med i inkubatorn så betyder det, och du skickar en signal ut till marknaden att det här bolaget har faktiskt en framtidspotential. Och då får man en, jag kallar det en certifieringsstämpel, liksom, att man har ändå lyckats göra någonting som har fått att man fick gå med då i inkubatorn. Och jag tror att det hjälpte också med investerare såklart. Investerare såg att vi var med i Ventures, de såg att vi hade redan blivit granskade av en inkubator och med hjälp av det så kunde vi få den här stämpeln.